Jag går tillgänglighetsmarschen i år igen. Därför att, och det är en alltid lika aktuell marsch. Det handlar om att alla vi ska ha tillgänglighet och göra samma sak som de som är rörliga. Och det finns så mycket i samhället som inte är tillgängligt. Och min största irritation är att jag inte kan åka vilket tåg jag vill, utan jag måste åka flyg istället. Då kan jag inte göra till vilken plats som helst. Kommer inte in i vilken affär eller vilken restaurang som helst, till exempel. Och det finns en slags attityd att folk tänker inte på det. Därför måste vi uppmärksamma att det här är ett problem i samhället. Och alla ska ha rätt att kunna göra vad de vill, även om man sitter i rullstol eller på ett annat sätt i funktionshinder. Vi kräver en lagstiftning idag. Ett majoritetsförslag ligger ju på regeringens bord. Och så skulle det vara bra att tänka på för alla riksdagspartier och partimedlemmar, det är att vi håller dem personligen ansvariga som våra politiska valda. Det är att det här är kränkande för oss och dagligen blir diskriminerade. Vi lever ju i ett samhälle, det vill säga liksom att vi är en gemensam organism som alla celler i kroppen som hjälps åt och tar hand om varandra och kastar ut skiten. Så att det är väl liksom dags att vi kastar ut skiten helt enkelt. Jag kan inte komma någonstans om det är trappor. Och jag vill gärna komma till roliga saker och sånt. Till exempel karat. Och om det inte fanns trappor, då skulle det varit jätteroligt. Då skulle jag kommit överallt. Jag är här idag för att demonstrera mot all otillgänglighet i samhället. Och jag vill att otillgänglighet ska klassas som diskriminering och därmed bestraffas enligt lag.